Vi håller på att ställa frågor till folk här. Vill du vara med? Ja. Ja, men vad kul. Okej, frågan är så här. Vet du hur pengar skapas? Nej. Kanske. Stämpel. Eller menar du kontanter? Inte kontanter, utan alltså pengar som är i, man kan säga, i bankernas datorer. Ettor och nollor. Nej, man skriver väl in ut dem och sånt, eller? Bankerna skriver in dem, precis. Och de skrivs in när man tar ett lån på banken. Ja. Så varje gång någon skuldsätter sig så skapas det pengar. Ja. Men vet du vad ränta är för någonting? Ja, det man behöver betala tillbaka när man har köpt något. Eller lånat något. Ja, men det finns ju ett problem. Räntepengarna har ju inte skapats. Så att om du får ett lån på 1 miljon, då har du 1 miljon kronor. Men banken vill ha tillbaka 1 miljon plus ränta. Hur ska du betala tillbaka räntan? Lån. Precis, då måste du ta mer lån. Ja. Men det är ju ränta på det lånet också. Ja. Så hur ska du betala tillbaka den räntan? Lån. Precis, ännu mer lån som också har ränta. Så att det här tar aldrig slut. Ja. Så, vilket gör att i dagens system så kommer bankerna till slut att kräva mer och mer lån, mer och mer skuld. Till slut är hela samhället överskuldsatt. Alltså, vad står ni för? Vi står för att göra en bankreform så att vi tar tillbaka kontrollen över pengarna. Att vi gör en ekonomisk demokrati. Och, är ni ett parti? Nej, vi bara informerar människor för att inga politiker pratar om det här. Så det är det som är problemet. Vi måste få folk att prata om att vi har ett, i princip en finansiell diktatur. Vi har ingen demokrati idag. Har vi ingen demokrati? Nej, för att bankernas pengar styr ju ekonomin. För att det går inte att ha någon politik om man inte har en ekonomi. Nej, det är sant. Så jättegärna prata med alla dina kompisar om det här. Prata med föräldrarna. För att det är jätteviktigt. Vill du ha lite fler flygblad? Du får gärna ge till dina kompisar också. Så kan de ge till sina föräldrar och så kan de sprida det här ordet. För det är jätteviktigt. Okej. Tack så jättemycket. Tack.